Hej, Milonga Parados. Milonga för två. Och jag spelar igenom gitarr ett långsamt. Och det är så här att man använder tummen. Det är på tredje strängen. Och sen M-fingret, långfingret på första. Och sen pekfingret på andra. Så... Och sen på andra raden är tummen... När basen flyttas till fjärde strängen, då flyttas tummen till fjärde strängen. Och sen på sista takten så är tummen på femte strängen. Och långfingret fortsätter att vara på första och pekfingret på andra. Okej, 3, 4.